fortfarande sjuk på hakan. Se till att få bort det. Framåt. Vaxfettet. Nyttja dig till att putsa in kängorna ordentligt. Och gör det på eldposten. Det är kul att jobba med värnpliktiga. Det är kul att se dem utvecklas. Det är spännande att se individen från att inte kunna någonting. Plötsligt kan väldigt mycket på kort tid. En skytt observeras på fältet. På vallen mot fältet anläggning. Det är deras första stridsskjutning. Det är stridsporsstrid. Genomför. Och det är då två soldater som strider tillsammans. En skytt nedkämpad! En skytt nedkämpad! Fortsätt framåt! Jag har en ekonomikandidat som jag tänker jobba med någonting. Jag vet inte riktigt vad det är, exakt än. Men grejen är att jag vill lämna Försvarsmakten för att jag har varit här så länge och vill prova något annat. Sen kanske man kommer tillbaka någon gång när man inser att det var bra här ändå. Och då är reservofficer en lämplig lösning för just dig då? Ja, både kan ha det civila och ändå inte lämna helt, för i och med att jag trivs så pass bra så vill jag att det ska vara en del av mitt liv. Håll koll på din kamrat. Fortsätt framåt. Sänk tempot bara. Högerflanken. Ja. Det är bra att du tittar på din kamrat, vad han är. Men våga skjut efter att ha tittat. Jag ser att du ser målet, du kollar på kamraten men du vågar inte riktigt skjuta. Där kan du skjuta. Och det är en roll du kommer ha delvis då i fortsättningen som reservofficer? Ja, det är min plan. Man kan ju både komma in på olika värnpliktskullar och vara med på olika utbildningar. Man kan också åka på missioner om man vill det och söka den typen av tjänst. Men det är väldigt roligt att komma in på värnpliktskullar för att utbilda. Här är en rätt bra höjd här. Här ligger du bra på lilla kullen. Nu sitter du här framme. Lite ostabilt. Och skjuter. Och du har rätt bra målyta. Tänk på det. Titta på terrängen framför er, vad ni har. Och använd den på rätt sätt. Bakåt till värnet så utvärderar vi. Reservofficer är det ultimata för någon som inte vill jobba heltid i Försvarsmakten. Men ändå trivs väldigt bra med organisationen och jobbet. Kamratskapen. Men ändå vill ha en civil karriär vid sidan om. Så jag brukar säga att det är det bästa av två världar.